Ken Lennard har druckit en vinflaska på 12 sekunder. Finns inte på YouTube. Jag säger att jag tar den på 10, 9, kanske 7. Jag lyfter på bordet så drar jag igång. Okej. Okay. Jag hejar med 10. Sitta. Mm. Okej, okay, när jag lyfter. Säg klar för det då. Klara, färdiga, gå! Robban, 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 Robban. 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 Kom igen då. Arton. 12,8. Ganska bra, men vem som är mästaren, det vet vi. Är det sant? Jag kommer åka hem och träna på det här, alltså. Det här finner mig inte. Jag finner mig inte i denna förnedring. Det är en skam. Du röker nu och så dricker du en flaska till och en till. Och en. Men Ken, grattis. Tack, grattis, tack. Men jag ska hem och kolla på YouTube och kontrollmäta din tid. Alltså. Jag tror att det är 13. Ja. Ja. Ken är störst. Nu ska han testa med vatten ut på snabb han är. Okej, okay. Klara. Färdiga. Kör! Fan, det går undan det här. Ah. 9,4. Ah, 9,4. Fyll upp flaskan, Ken. Fyll upp flaskan. Förbannelse. Ja, ja. Nej, det här ska jag slå. Är du med då? Ja, jag är med. Jag är obesegrad mästare och det kommer ju alltid contenders överallt och vill bråka. Och det är extra kul att tåla lite Robban. Han har varit jävligt dryg. Nu ska vi se hur det går med vatten. Jag tog den på 9,4. Är du redo? Klara, färdiga, gå! Munnen inte utanför. 12,4. Ställer du av? Nej, jag får igen. 12,4. 12,4. Men vad fan, jag har ju sett en video. Vad är det här? Vad är det här? Jag börjar bli berusad för fan. Ja, och jag blev så rädd. Bra. Jag är sämst. Jag är kass. Jag är en dålig människa. Jag kan varken dricka vin eller vatten snabbt. Jag vet. Men vänta. Han drack ju 12,4. Men nu blir du ju nykter igen. Så nu kan du dricka. Det roliga är att jag dricker vin och vatten lika fort. Ja. Eller lika sakta. Hej. Jag vill bara. Kolla, jag dör. Nej! Fy fan, vad äckligt! Nu måste Robert städa. Nu ska du städa. För att det spyr hans lask då. Nej! Jo, men ta bort det! Bra att min dotter är så.